15 sekunder. Det är klart för start, lopp 2. Klart. Ett. Två. Kör. Mellan hästar 3 Gärdsjö-Milla. Gärdsjö-Milla som öppnar bra, tar hand om täten. 4 Teddy, bäst finns på utsidan. Utifrån kommer 7 Kalltekno. Invändigt läge är Tyndlas Krummelur. Där i andra spår 2 Sluggo Tabak. 5 Ängsbro Kvicken finns ute i tredje spår. Bakom 7 Kalltekno. Det är läget i ingången till den i utgången utav den första svängen. 6 Slotts Dronningar blev kvar i tredje och är på väg att backa sig sist, samtidigt som vi har 7 Kalltekno under avancemang. 3 Gärdsjö-Milla leder upp till 500 meters passering. Kommer till halvvarvet kilometertiden är det 1:34,0. 7 Kalltekno är det som är uppe utvändigt om ledaren och provar för täten. 1 Hyndlas Krummelur, 4 Teddy bäst är bakom. Under avancemang här via tredje spår 12 Esha Frey. Som är kvar ute i tredje spår. Kollar vi ännu längre ner i andra spår sitter vi bland annat nummer 2 Sluggo Tabak och 9 Kut Melvin. 3 hästar i bredd där vi har 7 Kalltekno där snett ytter om ledaren upp till 1000 meters passering. Längst fram i täten 3 Gärdsjö-Milla som varvar på en 30,7. Utvändigt 7 Kalltekno andra ytter nu 12 Esha Frey, ryggledaren är Tyndlas Krummelur, 8 Vilminde bakom. 11 Sundbo Söjt, 5 Ängsbro Kvicken. Vi har haft markförlust under loppets gång för 14 Pilas Dunder.
Längre ner provar 5 Ängsbro Kvicken som har med sig 10 Eldida. Längre ner finns även 13 Borking. Ute på den sista bort i långsidan vi har 3 Gärdsjö Milla med 7 Kalltekno, loppets stora favorit som etta i andra spår, väl samlade med 500 meter kvar. Med som tvåa i andra spår nummer 12 Esha Frey. Fram Ängsbro Kvicken är på gång via tredje, har med sig 10 Eld Ida. Det är 3 Gärdsjö Milla och 7 Kalltekno som är sida vid sida i utgången av sista sväng. Följd är de där bakom av nummer 5 Ängsbro Kvicken, då galopperar Gärdsjö Milla. Ny ledaren är 7 Kalltekno har tagit över. 7 Kalltekno är det som leder. Esha Frey provar. Längre ut kommer 10 Eldida. Längst ut i banan 9 Kut Melvin. 100 meter kvar invändigt nummer 7 Kalltekno. 12 Esha Frey finns på utsidan. 10 Eldida provar också. Då ordnar till sista biten in mot mål. 7 Kalltekno. Född av Greger Mårtensson i Järpen, segertiden 1.29,5. Tvåa var nummer 12, Esha Frey, och trea nummer 10, Eldida. Ja, Mattias Ljuse ordnar nionde segern i tionde starten med Kalltekno. Vad säger du om den här? Nej, men det är jättefin häst nu som har tränat. Ja, rätt tufft hela vintern då, så han var lite ringrost idag, men ja, han ville hålla huvudet först hela vägen, så det är en fin inställning. Kändes som att du ville parkera utvändigt ledaren och hålla koll på det? Ja, med en lite sår och när vi inte kom förbi dem från start så tyckte jag vi satt bra där. Vad siktar man på framöver med en sån här? Ja, vi letar lite lopp och brukar fortsätta vinna lopp, så får vi se lite hur långt det räcker. Du har några fina hästar kvar idag, vilken är bästa chansen? Ja, men det är lite spännande hästar som är på väg uppåt och några gör årsdebut, så vi får väl smyga med. Nästa har vi Hill of Cash som visar i fjol att hon har hög potential, så det är spännande start idag. Då får vi se om vi ses senare. Grattis till det här. Ja, vi hoppas. Congratulations and celebrations.